Hej, hej! Välkommen tillbaka. Nu ska vi pyssla lite här. Och jag har precis gjort en video där jag pratade engelska. Då gjorde jag de här små söta bläckfiskarna. Jätteenkla att göra. Jag använde toalettrullar. Och det kommer jag även göra i denna videon. Jag ska göra ugglor. Så vi kör på djurtema idag. Jag har plockat fram massa grejer. Troligen mycket mer än vad jag behöver. Men det är det som är roligt när man pysslar. Att man får vara lite kreativ. Och man kanske ändrar lite på hur det ska vara. Så det vi kommer behöva för den här videon, eller för det här pysslet, det är toalettrullar, lite färg, penslar, lite lim, en sax och lite tyg. Och även ögon. Jag är i påsen. Så jag har en bild här på hur det skulle kunna bli. Det är lite blandade som jag hittat på nätet. Ni ser kanske inte, men vi ska se om ni ser där. Och det man gör, det är att man viker in kanterna lite längst upp och sen målar man dem och dekorerar dem. På någon är det bara målat ögon och på någon är det påsatt ögon och påsatt fjädrar till vingar. Men vi får se hur jag gör. Det är det som är roligt. Man kan göra som man vill. För det finns ingen pysselpolis här. Finns inte det. Det är bara jag som bestämmer. Och jag bestämmer att vi börjar nu. Och dricker lite kaffe. Och det ser ut som på bilden att de har vikt in kanterna så här. För när man tittar på den nuggla så ser det liksom nästan ut som de har två små äran som sticker upp. Det är kanske det här också, men det är det vi ska försöka efterlikna här. Så. Så. Tycker jag. Vi kan göra en till här för att förbereda. Och så får man fundera lite vilken färg man vill ha på sin uggla. Jag vill ha en som är lite ljuslila, tror jag. Och då måste jag blanda färger, för jag har ingen ljuslila färg. Jag har lite blandat där, men det blir nog bra så. Så. Och så tar jag min lilla skett eller tallrik här. Och så ska jag blanda till en lila färg. Och då behöver man ju lite blått. Då lägger jag lite här. Och men den var ju nästan lila. Eller är jag färgblind? Spelar ingen roll. Det finns ändå ingen färgblindspolis här som kan säga till mig vad som är rätt och fel. Det är det som är så bra. Så. Och så behöver man ju lite rött när man gör lila. Men jag vill ju ha ljuslila, va? Så då behöver vi ha lite vitt också. Då
ta lite av den här. Så testar vi. Det här är ju unplugged, va? Så det här kan bli hur som helst. Jag hoppas att ni har förståelse för det. Jag vet inte om jag skulle säga att det här var en ljus lila färg. Kanske mer gammel mörkrosa. Men den funkar. Vi kanske kan ta lite mera. Jag känner att vi behöver ha någonting mer. För att annars blir det väldigt lite färg. Ta den här. Den hette Ceruline Blue. De här har jag köpt. Eller vi köpt på Panduro. En vanlig hobbyfärg eller akrylfärg. Det kanske är mer för att måla tavlor och sånt. Men det är fin färg det här. Som ett underlägg sen. Titta vilken fin färg. Tycker ni om att pyssla hemma? Jag har alltid tyckt om det sen jag var liten. Min mamma var dagmamma. Och hon, då brukade vi alltid ställa fram på bordet. Det var piprensare och saxar och lim och äggkartonger och det var snören och ja, det var allt möjligt. Och så satt man där och så bara klippte man och målade man och det, man vet inte vad det blev för något, men det var så mysigt och roligt. Och jag tror att det, mina barn tycker det också. De tycker det är bara roligt att sitta och limma på en låda typ. Limma på massa bitar av någonting. Eller det är ju roligt. Kreativa barn. Så. Titta vad fint det blev. Då är den klar. Och så kan vi sätta den på lite tork så länge. Tar vi lite kaffe. Kommer lära färg på min kopp. Så. Nu ska vi se. Jag behöver nog få lite inspiration här från den bilden jag hade. Se vad vi skulle kunna ha för färg. En är gul. Ja du, det där med att bestämma sig, det kanske skulle göra en fortsätta på den här färgen och hälla i lite kanske ska göra en liten vi gör en grön så blir det fint. Då ska vi se. Då tar vi och häller på i samma. Den här heter Emerald Green. Men jag skulle vilja köpa en så här paket med bara vanliga hobbyfärger som man kan ha hemma. Det vore perfekt. Då tar vi den här. Den heter Raw Sienna. Den är typ mer brun tror jag. Vi har en, tror jag, liknande färg på mina Pro Markers. Den här hade vi som var lite grön.
Det blir bara någon ful brun färg, men det funkar ju för att ugglor är ju typ någon så här ful brun färg på, va? Ja, det ser ju ut som något annat där, men tänk inte så. Jobba ihop färgen här. Bra. Börjar vi mer närma oss den här lite mer gröna, mossiga, murriga, skogshärliga färgen. Det blir bra. Och det jag pratade om på min tidigare video när jag gjorde mina bläckfiskar. Att man kunde göra som ett litet tidsskåp, typ ett akvarium. Men kan man göra en liten tidsskåp med en skog istället. Och så kan man ha ställa in sina ugglor där och kanske göra andra djur. Typ måla, färglägga i en skogkartong. Och så göra som en plats. Jag kan inte prata. Målar vi den. Lägger vi i toarullen. Gud, vilken fin grön skulle jag kunna ha i sovrummet. Jag skulle vilja måla om i vårt sovrum. Men det tror jag inte min kära sambo vill. Han gjorde ju nästan precis det, tycker jag. Men jag är ju lite som, va? Jag vill ju ha förändringar hela tiden. Det är något fel på mig, tror jag. Fast det kanske inte är bara jag som känner så eller vill det. Finns det fler kanske? Det är lite lättare att småprata när man pratar. Gör svensk video. Det är så svårt att liksom småprata på engelska. Man vet inte riktigt vad man ska säga och så säger man fel ord hela tiden. Och det blir inte så spontant. Och så gör jag en svensk video och så skriver alla, kan du inte göra en på engelska? Och så gör man en på engelska, så är det någon som, fast ni som är svenskar då, ni är ju, skriver ju inte så ofta att ni vill att jag ska göra på svenska, utan ni ganska nöjda med det jag gör. Det är ju bra. För det är rätt så tråkigt att lägga ner tid på att göra en svensk och så skriver alla, nej, gör en på engelska också. Jag menar, det är inte som att det är så lätt alltid att bara göra allt dubbelt. Men nu gör jag ju det idag. Kolla vad bra det blev. Så. Då har vi två ugglor. Och vi ska bara se om vi skulle kunna. Jag tror jag ska använda den gröna färgen lite på den lilla ugglan. Kan man matcha den lite. Och då ska jag måla den här. Jag tror jag målar de här. Typ de har målat som vingar, kan man säga. Fast å andra sidan så är jag faktiskt tyg till det. Som jag tänkte kanske ha. Och då skulle jag kunna ta det rosa tyget. Det rosa tyget till den lila. Jag ska klippa ut typ två vingar. Fast jag klipper ut dem på samma gång så de blir likadana. Och så målar jag som jag vill att vingen ska se ut. Jag tänker att jag ska göra så här. Då målar jag ett streck så. Och så målar jag lite rundat där nere. Så kan jag bara klippa ut dem. Och limma på. Vi ser om den här saxen är bra till detta. Jag har ingen bra tygsax direkt. Men den här funkar. Göra finklippet här.
sagt, så den funkar ju jättebra. Så. Så tar vi... Kanske skulle ha någonting under där. Nej, det går nog bra. Kolla här. Den och den. Och då måste vi ju lägga lite lim på. Och det hade jag ju här. Tror jag häller limmet direkt på vingen. Så. Tar vi på andra sidan också. Och så fäster vi den ena vingen. Där. Och så gör vi samma sak på andra sidan. Där. Och så tjusigt det blir. Kanske. Så. Och sen så ska vi ju sätta på lite ögon när vi ändå är här och limmar. Då har jag dem här. Två ögon, sån här. Såna ögon. Och så som vi gjorde förut så målar vi, eller lägger jag ut lim där jag vill ha ögonen. En prick där. Och en prick där. Och så sätter vi fast den. Och så sätter vi fast den. Titta vad bra det blir. Kolla. Och så måste vi ha en liten näbb. Näbbidi, näbbidi, näbb. Och den ska ju vara, den tycker jag kan vara lite orange. Så då lägger vi lite färg här. Vi ser om det funkar att få fram lite. Där. Så. Och så tar jag min lilla pensel. Tar vi den. Och så målar vi som en liten triangel. Darrar. Jag skulle ju inte bli tatuerad i alla fall, för jag är väldigt fifflig. Titta, så bra blir det. Några av dem har lite prickar på magen och då tror jag att jag ska använda den gröna. Så jag försöker göra lite fina små prickar av den här utan att... Det blir inte bra, men det gör ju inget då. Ja, men gud. Ja. Så här blir det. Men det blir nog bra, va? Jag tycker mig ganska gullig. Men just det. Jag ska göra en liten grej. Jag ska sätta lite fjädrar i öronen. Vad gullig den blev. Så blev den. Ska vi göra ordning den andra också? På den här så tänkte jag att jag skulle måla på vingen då. Då ska jag bara hälla i lite mer blå färg där, tror jag, så blir det...
Ska vi titta på ögon? Hej igen. Ursäkta mig, min kamera slutade att spela in så jag gör den sista biten här på min mobil. Jag har satt på ögon. Han ser lite sned ut kanske. Så ser det ut. Och så ska vi göra lite näbb på den här lilla killen. Och så kan man göra lite på den ena så har man gjort typ fötter. Det kan man göra här. Inte för att de kan ha fötter. Men... Så, typ. Tassar. Där har de inte. Och så ska jag göra några prickar här på sidan som en liten decoration. Så. Och så tar jag använder den här som jag hade förut. Så kanske vi kan göra. Jag vet inte, jag tror det blir bra så. Vill man göra lite ögonfransar så. Varför ska jag göra ögonfransar på allting? Men det kan vara roligt. Okej, nu har jag förstört allt för det blir sketfult. Titta vad fult det blev. Jag skulle kunna hoppa dem egentligen, men nu blev det så. Men de här var roliga att göra. Här har vi en lille goingen. Och så har vi den andra lille goingen. De blir ganska söta. Sen så kanske man inte brukar eller borde använda fjädrar, men nu hade jag det i lådan och ja. Finns andra alternativ. Man kan göra egna. Något fint. Men tack för att ni har tittat på den här videon och glöm inte att kommentera. Så får ni ha en bra dag. Hej då!